Vad fan var det där? Vad sa du? Aj då Alex, hur fan vad dålig du är. Håll tröden. Hur fan vågar han skämma ut sig sådär? Om du ska prata så om våran son så kan du dra härifrån. Ja men hur fan beter han sig på planen då? Bara gå. Ja okej då, jag drar väl. Men det var ju fan vad han är dålig. Vad fan håller han på med? Jaja, då är det straffar. Åh, fan så gud. Grabbar, kolla den. Jag menar för helvete. Psst, det var det sämsta jag sett. Fy fan vad dålig du är kompis. Men vi vinner denne. Sådär ja. Nej men Alex, kolla denne. Knallskudd! Åh no, fy fan vad gud. Gött att vi vann, men fan vad dålig du var idag kompis. Fattar du hur dålig du är Alex? Du har fan inga priser ju. Hur fan kunde jag bränna den straffen? Det är lugnt kompis, jag satte ju min. Du spelar som en pussinuder idag. Tack så mycket. I'm gonna fucking rape you. Hur fan kunde inte jag sätta den straffen? Varför? Snälla förklara för mig. Fan alltså. Lyssna här nu pojken. Alla kan inte vara en legend som jag. Men idag spelar du som en pussinuder. Dags att komma nu. Okidoki, let's do this. Good. Good. Personlighet. Detta bryr man inte till skid om. Och alternativen jag väljer nu, det väljer jag helt och hållet själv. Så att... We get the academy gas. Ah, that's good. My life is good. Listen, lads. Don't see this as an exit trial, okay? See it as an opportunity to impress. Ja, men gå ut då! You lads are just that. Gammal gubbe ain't telling me a shit. Wish that could be him. Hey. Today's about you, Alex. Nice motor, mate. The fuck? Come here. Boy, why don't you come over here and say that, Williams? I think I got time to deal with you on it. I'm on my way to the Prem, mate. Send you a postcard. Fucking Edie. Has he got pro contract? Han ska få den i kruset. You lads are here today to prove that you got the skills to make it in a professional game. Fy fan vad de ser ut. De ser inte ens ut. So this is your chance to prove to me you've got what it takes to be a professional footballer. And these lads behind me already have their pro contracts. De är inte skit! Åh. Let's see how confident he is when I get him one-on-one on the pitch. Are we? It's dime time, bitches. Hunter, for today you get to choose which position's best for you. So put your best foot forward. Impress these scouts, all right, lad? So what's it gonna be? Ja, men vad fan tror du? Anfall alla dagar veckan. Learning granddad's footsteps, eh? Right, first up, a quick half of 11 aside. Så ska vi hamna bland de 10 bästa. All right lads, go do yourselves proud. Easy. Okidoki. Let's go. Skid. Ja, jag tänkte väl det hade varit det mest bullshit möjligt jag sett. Shit, det är ganska tufft. Vi kan ju inte stå bollen från honom. Där ja. Fan då. Rätt in. Åh skit. Kolla denna.
idiot. Bra roll, bra domar. Den ja. Så där ja, aj. Ej. Bra. Herregud. Bra roll. Men! Där ja. Ja då! Fan vad gud! Ja då! Sitt ner, motherfuckers! Lindan. Bra, Rolf! Gud! Riktigt bra. Playing like we belong here, mate. Let's keep taking it to him. I'm feeling good today, Gus. Just need to stay focused. I'm with you, brother. No doubt. Okej, första plats. Det är Gid. Fans är Gid. Fortsätter vi bara. Shooting drills. Let's see how good you are putting the ball in the back of the net. Knallskud. Alles good. Aj. Ja då, good. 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 Oj, han glömde bollen. Ja då. Riktigt, riktigt bra. Där måste vi fått ett A. Etta. Good. Good. That's good. Where did that come from? You've been watching videos of me. Born with it, mate. Me? I'm going to the Prem, mate. Du? Du är inte mer värd än pussy hundaskid. Next, we'll be testing you on your ball control. Move the ball with speed. Ja, men kom då. Etta på den också. Inte riktigt nöjd, men antar väl att de andra spelarna är sämst. Så ja, my life is good. Up next, passing drills. Let's go. Good. Åh, ja, etta igen. Givetvis. Okay, I want to see some skill. Positioning, being a team player. Let's crack on, lads. Nu kan vi äta. Fy fan vad gott. This is it. The 11-a-side game. Ja, men kom igen då. Looking sharp today, Hunter. Can't say I'm surprised. You got football in your blood, lad. Thank you, Mr. Baker. I've been working hard just trying to get ready for today. Let's do this. I'm going to the Prem, mate. And yeah. In up. Bort le. Aj! Vad är det dålig? Ge inte upp. Nej, jag hade inte tänkt det va. Ja, men de spelar ju som allsvenska spelare. För jävligt. Där ja, nu gör du mål. Ja då, assist. Good! Alice good. Ser dig. Oh, sen passningen. Oh, alls good. Oh. Där ska det vara mål. Vad händer? Ja men det är good, det är good. Hey. Ja men det är helt okej, det är helt okej. Okej, du ser etta. Fan vad jag är bra. Och fan vad jag är snygg. Well done, lads. Lots of hard work on display out there. Some of you may be lucky enough to get a pro contract. If one knockback makes you want to quit, football isn't the career for you. Good. I played well today. You. Hi. All right. What do you think, Grandad? Ah, great performance today, lads. Top joy. It stood out of mine. Fuck yes. So proud of you. You should be, Mrs. Hunter. Especially when it runs in the family. Who the fuck are you? We are absolutely the guys for nurturing young potential. And you boys, you got it coming out of your ears. You need representation, you call me. Night or day, Christmas day, doesn't matter. Cheers. We'll keep it in mind. You go safely now. Oh, good, you. There he is, my number one client.
Vi säger inte ett skydd. You let him beat up on your wall like that, Mrs. Hunter. Well, he's always practicing anyway. What can I do for you, Mr. Taylor? Come on, tell him. Well, you got me an offer. One or two. Oh. For real? I've got some incredible deals on the table here. Han sa att han hade en eller två erbjudanden. One or two. Men det verkar som att vi har hela jävla radan av Premier League. Så att, ja, det är väl inget snack om sagan, va? Det blir ju detta laget, va? You know! You deserve this, Alex. Proudest day of my life. You signing me my old club. Hunter's a bat, granddad. Skit, skit, skit. Okej, sen så ser vi liksom en version på Twitter här. Många spännande nyförvärv som Mr. Alex Hunter och Real Gas Walker tippar jag Man United för ännu en bättre säsong än förra året. Sanna mina old fans är gud. Jag är så himla stolt över dig. Jag är övertygad om att du kommer få en fantastisk hashtag stolt mamma Milfanter. Med spelare som Mr. Alex Hunter och Real Gas Walker är jag inte övertygad om att Man United kan göra om förra säsongens framgångar. Hashtag behöver fler stora namn. Go fuck yourself! Vilket svin! Jag ska bevisa det svinet att han har fel. I alla fall, låt oss avsluta här. Detta var då episode 1. Kommer lägga upp episode 2 alldeles snart. Så jag får tacka för några glud. Hoppas ni gillar serien. För nu är det slud. Nu är denna episoden slud. Så ni får ha det gud. Och så syns vi som vanligt i nästa vid. Ha det. Gud! Det är nämligen som så här att mellan den 28 och 29 januari så kommer Skandinaviens största FIFA-turnering att ta plats i Göteborg på Partille Arena. Och det kommer bli sjukt. Det är nämligen som så här att vi har gjort en YouTube-kanal som du heter Tropsy. Så man kan nästan kalla det som min andra kanal. Tillsammans med andra då. Swedish Sideman kan man kalla oss. Ungefär. Så jag kommer ha en länk i beskrivningen till den kanalen och samt så har vi laddat upp ett videoklipp där. Så det är nice. Så gå jättegärna in och prenumerera för där kommer vi bland annat lägga upp andra klipps, tips och tricks, de bästa packsen, de roligaste failsen, you name it, allt möjligt. Och det kommer vara det största FIFA-eventet i Skandinavien och jag, bland annat med många andra som Ossard, Frolle, Jevanders, you name it. Vi kommer då vara så kallade entertainers där, så då vi kommer vara där och chilla helt enkelt. Så det är ett perfekt tillfälle för er att träffa oss, hänga med oss, sådär, spela FIFA, massa skoj. Men all den informationen kan ni hitta på www.tropsy.com, kommer också finnas en länk i beskrivningen till den hemsidan. Så ja, det är de tre stegen, all information finns på den hemsidan www.tropsy.com och jag kommer även ha en länk i beskrivningen till den YouTube-kanalen. The Swedish Sideman. Samt att länken i beskrivningen till klippet, lanseringsklippet till Tropsy kommer då finnas i beskrivningen också. Så ja, det finns inte mycket mer att säga.